Hej och välkomna till dagens video. Idag så tänkte jag att vi ska packa tillsammans. Jag och Sebbe ska nämligen iväg på en liten semester. Och då behöver vi såklart packa ner lite saker som vi behöver ha med oss. Jag har skrivit en liten packlista här, så jag tänkte att vi bockar av den lite eftersom. Ni får även ursäkta om ni hör regn och åska väldigt mycket i bakgrunden. Det regnar som fan emellanåt och jag kan tyvärr inte göra så mycket åt det. Och vi har ju så mycket fönster över hela lägenheten, liksom från alla sidor, så att det låter verkligen jättemycket. Vet ni vad jag har kommit på? Vi har ju ingen resväska överhuvudtaget. Vi har heller ingen stor liksom så här sportsbag. Så vet ni vad jag kommer få packa i? Jag kommer få packa i en IKEA-påse. Jag tror inte det blir mer white trash än det här. Den är ganska stor, så den borde ju rymma allt vi ska ha med oss. Jag tänker att jag börjar med att ta Sebbes grejer, för att det är enklast att ta. För att han har liksom, han bryr sig inte vad han har på sig. Så det är bara att ta första bästa. Byxor. Tröja. Jag har nästan precis tvättat, så jag har inte ens hunnit lägga in sakerna i garderoben, utan det ligger fortfarande i tvättkorgen. Kalsonger, hur många? 4. Bakkläder, både till Sebbe och till mig. Okej, då har jag lyckats ta fram lite här. Så jag tänker att jag ska bara bocka av dem på listan. Så att jag inte glömmer bort någonting. Packa ner dubbelt eller något sånt. Då bockar jag av kalsonger, strumpor, tröjor, badbyxor, myskläder och baddräkt. Jag vet inte helt vad jag vill ha för kläder med mig faktiskt. För jag hade ju tänkt att när vi skulle åka iväg så skulle det vara fint väder och sommarväder. Men nu kommer det regna varenda dag och vara ganska kallt. Så jag känner att jag behöver tänka om lite. Är det bara jag som blir av med saker när jag tvättar? Nu är jag av med en kjol. Den här ska jag med mig i alla fall, den här klänningen. Den kan man ju ändå ha även fast det är dåligt väder. Den här tröjan. Sen har jag såna här typ linnebyxor. Kan man inte ha dem tillsammans? Jag ska med mig en kofta. Ifall det skulle bli lite kyligt. Jag tror den här beige blir ganska bra. Den passar inte till klänningen. Men jag ska ha med en jeansjacka som jag ska ha på mig när vi ska åka dit. Så då kan jag ju ha den till det. I och för sig så hade jag kunnat ha jeansjacka till allt. Jag kanske inte ska ha den ändå. Jag ångrar mig nog på den koftan. Så jag har en sån här. Det är ju inte en jacka, men ja, den ger ju ändå lite värme. Den tar vi med oss. Myskläder. Och så kör jag det här setet. Kommer från H&M. Shorts. Och sen en matchande tröja. Jag har redan tagit BH som jag ska ha med mig. Trosor. Jag ska ha 4 stycken. Trosor. Strumpor. Jag tar bara med mig 2 par strumpor för att jag har alltid mina sandaler och då har jag inte strumpor på mig. Nu är det dags att bocka av lite saker till. Trosor, strumpor, klänning, myskläder, tröja, byxor, blus, kjol, kofta tror jag ju. Nu är det dags att lägga ner allting i den här fina påsen. Och det som jag tycker är lättast, både för att spara plats i väskan och för att kläderna inte ska bli så himla skrynkliga, det är att rulla kläderna. Så med de här byxorna till exempel. Vi gick ihop dem en gång och sen rullade dem så här.
Jag tycker det funkar jättebra när man packar. Byxorna och den här tröjan kommer jag faktiskt att hålla uppe. För att jag tänker att Sebbe får resa i de kläderna. Samma sak för mig med den här kjolen och den här blusen. Jag tänkte att jag ska resa dit i det. Så. Då var detta nerpackat. Jag fick en liten kompis nu när jag låg här och väntade på att det skulle sluta regna. En väldigt, väldigt trött kompis. Alltså nu när jag skulle resa mig upp. Jag kunde knappt komma upp ur sängen. Jag märkte, alltså jag sträckte röven. Det gjorde så jävla ont. Jag kunde knappt sätta mig upp. Men nu har jag släppt lite. Jag kan stå upp i alla fall. Jag ska börja samla ihop de här elektronikgrejerna som jag ska ha med mig. För jag ska ju vlogga när vi ska iväg. Vi ska vara iväg 3 nätter. Så självklart ska ni också få följa med. Men då behöver jag med lite laddare och batteri och såna här saker. Jag har ju alltid ett extra batteri till den här kameran. För batteriet är ganska dåligt. Så att jag kan ladda ett under tiden jag använder det andra. Så det här ska vi ha med oss. Herregud vad svårt att greppa. Kan jag lägga dem här till dig så får du vakta dem när jag tar det andra. Här är min lilla kameralåda. Jag har lite systemkamera, lite extra objektiv. Alltså jag är så ledsen att den här kameran inte fungerar. För att den är, alltså det är en jättebra vloggkamera. Men den är sönder för Selma välte ner den en gång. Och då gick skitet sönder. Jag är så ledsen för det. Men jag tror att jag har extra minneskort här någonstans. Här är lite olika minneskort som jag ska ta med mig. Här får du en till grej. Jag ska ha med mig det här lilla stativet. Det är alltid bra att ha. Vill du inte vakta mina grejer? Nej. Så, jag ska ha med det här stora stativet också. Men det använder jag ju nu när jag filmar. Så det är lite dumt att packa ner det. Jag ska ju även naturligtvis ha med mig min hudvård. Den åker jag ingenstans utan. Och jag ska även ha med mig smink. Och tandborstar. Men det kommer jag inte packa ner nu. För att vi ska ju använda det ikväll. Och sen ska vi använda det imorgon innan vi åker. Så det blir det sista som får packas ner. Och jag ska även ha med den här kameran. Så det får också vänta tills imorgon. Tack så att du bockar av lite till. Stativ litet. Extra minneskort. Kamera. Jag har ju inte packat ner den. Men jag vet att jag kommer inte glömma den. Batteri. Batteriladdare. Jag bockar av stora stativet också. Jag tänker att vi går på jakt efter solglasögon och glasögon. Här brukar alltid mina glasögon och solglasögon hamna. För att det är lätt att bara slänga dem här. Så ja, glasögonen ska jag med mig. Så tänker jag att jag tar de här gröna solglasögonen. De tycker jag är väldigt snygga. Oj! Fuck, jag fastnade i nätverkskabeln. Oj, oj, oj. Vi har ju en sån här liten fin lösning. Som att den här nätverkskabeln hänger här. Så man fastnar i den när man går förbi. Det måste vi verkligen fixa någon dag. Någon bra lösning på att sätta upp den. Jag ska även ta med mig de här solglasögonen. Så har jag lite att välja på. Okej, då har vi glasögon och solglasögon. Mina linser förvarar jag här. Hur många behöver jag? En dag. 2 dagar. 3 dagar. Jag tar även med ett extra par för att man vet aldrig. Jag har ganska mycket problem med mina ögon när jag använder linser. De blir ganska torra och ibland så. Det händer inte så mycket med de här linserna för att de funkar väldigt bra till mina ögon. Men några andra jag har använt, alltså de. När jag blinkar så ramlar de ut. Så det är ganska bra att ha ett extra par. Eller om jag skulle få in skit i ögonen eller något sånt. Så att jag kan byta. Då bockar vi av linser.
här i badrummet så ska jag ha med hårborste. Jag ska även ha med den här krämen till mitt hår. Hårkräm, hårborste. Jag ska även ha med min plånbok. Det är ingen riktig plånbok, det är ett mobilskal. Men jag tycker inte om att ha det på mobilen. Så jag har det alltid så här för sig själv. I med den. Mina minipiller ska jag inte glömma. Jag är jättebra på att glömma dem när vi ska iväg. Jag har aldrig dem med mig. Men denna gången ska de med. Jag behöver ta en helt ny torpa. För de har tagit slut. Så passar jag på att ta en nu. Innan jag packar ner den här. Så har jag det gjort. Plånbok. Minipiller. Sebbes sandaler ska vi ha med. Så kan vi pricka av det också. Han ska ha med en kofta, men det är hans tjocktröja. Så den har han på sig. Så den kryssar jag också i. Vi ska ha med dammsugaren. Det är nämligen så här att vi har dammsugare gått sönder. Och mina föräldrar har likadan. Och den vi har, vi fick den av dem. Så att vi ska ta med den, så ska Rogge kolla på den. Se om man kan fixa det. Annars har de kvitto på den. För att den är liksom väldigt ny. Så den borde inte ha gått sönder. Så vi ska ha med den i alla fall, så att de får ta en liten titt på den. Annars är det en väldigt konstig sak att ha med sig på sin semester, en dammsugare. Men vi har en anledning till det. Okej, då ska vi lägga ner allt det här. Man kan ju tycka att jag borde ha ett fodral till mina glasögon, men... nej. Jag är jättedålig på att ta hand om mina glasögon, för jag är väldigt vårdslös med dem. Men de här har jag haft i flera år nu. Jag tycker inte om dem. Och jag har ett par nya på väg. Som jag har valt ut, som borde komma alldeles strax. Och de ska jag faktiskt vara mer försiktig med. Och ta hand om dem ordentligt. Inte som jag har gjort med dessa. Solglasögonen. Ner. Man kanske inte ska lägga linserna lösa. Jag har en sån här jättefin necessär. Fokusera på necessären, kameran, snälla. Jag har fått den i en sån här Look Fantastic box, eller grejerna kom i denna. Jag kan lägga ner linserna där. Sen kan jag även lägga ner en del av mitt smink här i. Och så får jag hudvården i något annat. Stativet. Kan man låsa den här på något sätt? Det står ju ett stopp ditåt. Den här har nog gått sönder, för den stoppar fan inte någonstans. Jag tänker att jag får lägga den här i en påse. Det känns lite säkrare om den är i en påse, så att det inte rinner ut sån här hårprodukt över alla grejer. Shampoo, duschkräm och sånt här kommer vi inte ha med oss, för att vi ska bo hos mina föräldrar. Och de har både shampoo och duschkräm. Till och med balsam och inpackning och annat. Hårborsten. Elektronikgrejer. Så. Alltså den här kassen rymmer ju skitmycket, alltså har jättemycket plats kvar. Kom och nej. Alltså luggen, ibland så är den jättefin och ibland så ser den ut så här. Men det var faktiskt allting som jag kommer att packa ner. Som sagt, det andra kommer jag ju packa ner imorgon. För att det ska ju användas. Resan. Vi ska iväg på, vi ska åka till mina föräldrar i 3 nätter och vi ska ha med oss katterna. Och ja, så jag hade planerat att vi skulle åka typ till Skanör och Falsterbo och lite sånt här. Vi får se hur det blir med det, för att vädret ska inte bli så jättekul, och det är inte så kul att springa runt en massa när det regnar. Så vi får se vad vi gör, vi får se om vi kan planera in någonting annat. Men ja, en liten minisemester. Vi har ju inte precis gjort någonting nu i sommar, så vi tänkte att men vi åker iväg bara några dagar på en sån här simpel resa. Och så ska vi även ha kräftskiva första dagen vi kommer dit. Så det vet jag redan. Men jag kommer ju vlogga, som jag sa innan. Så ni kommer få se allting som vi gör på vår lilla semester. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här videon. Ni får ha det så jättebra. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå.